Ett helt nytt storslaget Pokémon-äventyr till Nintendo 3DS väntar på dig. Välkommen till den tropiska Alola-regionen. Här finns det mängder av nya Pokémon att fånga och samla. Upptäck öarna med dina Pokémon, träna tillsammans och bli Pokémon-mästare. Pokémon Sun och Pokémon Moon till Nintendo 3DS. Solen och månens krafter förenas. Upptäck den våldsamma kraften från Pokémon GX i Pokémon Trading Card Game Sun and Moon. Finns i butiker nu.